är vi på hembygdsgården i Ålssocken och den ligger på Vattberget i Insjön. Och bredvid mig så har jag Ann-Britt Enström. Mm. Och du har en så fin dräkt på dig, Ann-Britt. Vad är det du har på dig? Jag har sorgedräkten till Åls dräkt. Och vad består den utav då? Den består utav den svarta kjolen. Och de röda strumpor har vi fast i sorg. Rött liv. Och vanlig tröja och svart röjan. Vitt haskle. Och vad som karaktäriserar oss det är den här hatten och hättan. Mm. Den är ju väldigt speciell, eran hatt, för att den är stor och vid. Just det, ja. Jag tror nog att ni kanske har den största hatten av alla sockendräkter som jag har stött på i Dalarna. Det stämmer nog, tror jag. Ja. Ja. Nej, det var kvinnans stolthet här i socknen. Och man hade många hättor och det här kallas hatt. Ja. Och den kan variera i olika. Och ja. Ja. Mm. Du hade ju med dig, jag tänkte vi skulle kika lite eftersom du berättade att det är så typiskt för ål. Det finns ju många saker som är typiska för ål. Ja. Vi har ju lite förkläden här, det ska vi höra mer om sen. Mm. Men om vi pratar lite om hattarna. Mm. Det tyckte jag var så intressant att du hade med dig också hur hattarna ska ligga. Just det, det vill jag faktiskt rekommendera. När man kommer hem nu eller när man tar av sig hatten, förvara den då. Platt. Ta av hättan och låt hatten ligga så här i rakt. Och det är ju... Och det är stoltheten, så jag har ju många varianter. Ja. Och här finns också till och med en liten sån spets. Ja. Mm. Om man tänker, den är ju stärkt den här då. Ja. För att den ska stå ut så här. Just som det. En solfjäder nästan. Mm. Men... När man tittar på hattarna så ser de ju lite olika. Här har vi en ganska lite grövre hatt. Ja. Är det olika när man använder de här? Ja, det ska det väl vara. Den brukades ju under 1700- och 1800-talet. Kanske ändå tidigare om vi förstår. Ja. Men sen lades den bort. Det kom in mer det här utifrån. Ål, ja, ål har ju haft mycket kontakt till exempel med Falun. Mm. De for dit med kol till gruvorna och kanske köpte med sig hem lite moderna saker. Mm. Och på 1850, vad vi har hört, så skulle männen, de la från sig sin dräkt och började med lite moderna långbyxor och så här. Mm. Men sen när vi kom in på 1870 och 80 så här, då började också kvinnorna. Och komma med lite mer moderna saker. Så. Just det. Lade man bort, det några kvar då som hade dräkt? Eller var det de flesta inte, la bort dräkten? Inte vad vi vet. Vi vet inte så mycket. Men vad vi har förstått så lades den bort helt och hållet. Och föll lite i glömska då? Den här högtidsdräkten, den kanske de sparar på gården. För den var lite fin med de här spetsarna. Mm. För där har vi hittat lite äldre spetsar. Ja. Men, och hättor också. Men annars förklän och kjolar. Kjolar sydde de kanske om till barna. Jag vet inte. Eller matrosser, jag vet inte. Ja. Mm. Men det här var jättefint att se hur man förvarar de här. Det tycker jag verkligen. Men när du berättade att dräktbruket försvann och man började använda modekläder. När tog man upp dräkten igen då? Jo, på sekelskiftet. Då var det en här i Ål. Se om jag kommer på en Back-Olle Eriksson. Mm. Han var en hembygdskämpe. Ja. Mm, och han hade mycket kontakt med Ankarkrona. Och då kom ju det här också. Hembygdsgården här. Och han tyckte att kvinnorna i år skulle också börja ta upp dräkterna. Mm. För grannsocknarna, där brukades de ju för fullt hela 1800-talet. Vi har ju Gagnef till exempel och Leksand som alltid har haft sin dräkt i bruk. Mm. Så då började de komma in undan för undan då. Ja. Och då kom då den här vackra
med röd kjol. Och vi ska ju se på lite dräkter så småningom då, men då var det flera. Men det var lite roligt där också, för då visste vi knappt vilken, ska det vara blått förkläde eller grönt förkläde, för det fanns lite kvar. Men årkvinnorna började då i början och ha grönt förkläde till det röda. Ja, och det är högtidskjolen, eller hur? Ja. Den röda. Ja, men sen var museet, Nordiska museet i Stockholm, där fanns en docka med blått förkläde. Mm. Och då tog vi över och började med det blå. Ja. Och vad är vanligast idag då? Det är det blå förklädet till det röda. Mm. Och det är ju den som de flesta har också, för den är ju vacker. Ja, Du nämnde Nordiska museet. Ja. Och då tänkte jag också passa på att nämna att det finns ju Ingrid Bergman som jobbade på museet. Ja. Som var intendent där för textilier. Hon skrev ju sin listavhandling om årdräkten. Och där finns det ju väldigt mycket att läsa om det äldre dräktskicket också, naturligtvis. Ja, just det. Det är ju där som har varit min mentor, kan man säga. Ja, precis. Ja. Men efter den här så har ni ju ganska nyligen gjort en annan bok, eller hur? Jag tänkte visa den också. Ja, gör det. Och här är ju många fina bilder på årdräkten. Ja. Och här har de ju blått förkläde till den här röda. Men som du berättar då att i äldre tid så kanske man har haft grönt också då. Ja. Mm. Det är det. Och det, just nu när jag liksom börjar repetera när jag skulle träffa dig. Ja. Så hittar jag ett förkläde som jag har använt och haft i den svarta. Men det här skiljer sig lite grann med band och så här. Och det här kommer från mitt föräldrahem. Mm. Ja. Så jag tror just, det gick upp ett ljus för mig just det här då när vi skulle vi prata. Skulle träffa att den har faktiskt bara en kort tid då innan det här blå förklädet kom in. Ja, det som jag också har tänkt med ål, det är att ni har väldigt många olika band. Ja. Du har ju ett ganska mörkt band. Ja. Här har vi också ett till det här lila förklädet som hör till vilken dräkt, när har man det lila förklädet? Då har man den här svarta kjolen och det här röda livet och den och sen då det här vita kan man ha till kyrkbruk. Till kyrkbruk. Mm. Ja. Och det har ju ett annat band då. Ja. Så att det finns väldigt många variationer i band då. Mm. Men du, hur ser dräktanvändandet ut idag? Det är mest den här röda dräkten som har kommit igen. Och högtidsvarianten, om högtidsvarianten, man säger. Högtidsvarianten, ja. Mm. Men många använder ju den här svart, själv så tycker jag väldigt mycket om den här svarta kjolen och det gröna förklädet och det vita som är andra rangens högtidsdräkt. Och då har jag en annan hetta på. Ja, just det. Mm, den här, ägthettan. Katunhettan. Mm. Den kommer då just i det förklädet. Eller jag kan också, om jag vill gå till kyrkan till exempel. Och kyrkvärdarna tidigare här, de använde ofta då den här förklädet och sen det vita halsklädet. Ja. Och kanske en liten roshetta till. Ja. Mm. Du pratade om rang. Och det är någonting som vi säger mycket i dräktsammanhang. Att man pratar om första rang och andra rang. Ja. Och det betyder ju att det är olika högtidssöndagar, eller hur? Mm. Alla dagar då. Just det. Det juldagen och midsommardagen. Ja. Och alla de första rangsdagarna, då har ni röd kjol då. Och raskförbereda. Ja, inte alla. Ja, inte alla. Ja, juldagarna, då har vi den röda kjolen. Ja. Och påskdagen och juldagen och midsommardagen och pingstdagen. Mm. På annan dagen, då sätter vi på oss den svarta kjolen och gröna förklädet. Ja. Och den vita halsklädet här då. Och den här äkthäktan som du har i knät. Just det.
Det är andra rangen. Mm. Finns det tredje rang också? Det blir väl mer vardagsdräkten då? Då blir det den vardagsdräkten. Ja, ja. Så eller kyrkdräkten och vardagsdräkten, men det kommer tidigare. Mm. Men om man är nyfiken på att se lite orddräkter, när ska man passa på att komma till Insjön då, då? För att få se lite varianter. Är det midsommar? Är det midsommar? Ja, eller? Midsommar. Eller också har vi oftast en hembygdsdag då i början på augusti. Ja. Och då brukar vi försöka ha lite olika dräkter. Mm. Ja, för att man ska kunna se lite olika varianter. Lite olika, ja. Men om man nu blir intresserad av att skaffa sig en åldräkt då, hur går man tillväga då? Ja, det är frågan. Tyvärr så har vi inte sett i Gläntans butik kvar. Och det var väl där jag jobbade. Där jobbade du i många år. Ja, och många ringde och frågade vad man skulle ha. Så här alltså. Men ni har lite dräktkurser i alla fall. Ja, det har vi. Ja. Mm. Och vi har ju Britt-Marie som kommer senare här. Ja. Och som kan berätta lite om vad hon har ordnat med. Ja, just det. Ja. Så lite finns det ändå. Om man är intresserad. Ja, ni får gärna ringa mig till exempel så länge jag hänger med. Ja. Jag är ju till åldern kommen. Men... Ja, om man vill veta mer. Och även hembygdsföreningen säkert kan man höra av sig. Ja, då. Mm, ja. Där. Mm. Men du, det var jättekul att få en pratstund med dig. Nu ska vi ju få se lite olika varianter. Mm. Och det är ju Ingrid som ska visa lite... olika ålvarianter som ska få se. Hon är duktig. Mm. Mm. Men tack så mycket, Ann-Britt. Ja, tack själv. Mm. Ja, jag tänkte berätta lite grann om de olika varianterna i åldräkten. Själv heter jag Ingrid Knuters. Jag är född här men jag bor i Hälsingland numera. Och då tänkte jag att vi ska börja med den finaste, alltså första rangens högtidsdräkt. Och den bär Britt-Marie Andersson idag. Och då har ni hört av Ann-Britt att vi har ju röda strumpor om vi börjar längst ner den här gången. Och röda strumpor, det bär vi ju alltid, även om en sorg som ni såg. Och skorna med spännen är fint att ha om man kan få tag på sådana nu. Det är lite svårt att få tag på saker och ting numera. Men Britt-Marie högst upp då, hättan är en sidenhätta om du snurrar lite grann. Och det är sydd med någonting som kallas tambursöm. Och som Ann-Britt berättade så är det karaktäristiskt för åldräkten med breda spetsar. Och spetsarna de varierar ju vid olika tillfällen. Så en tunn, fin spets till sidenhättan. Sen hoppar vi ner till halsklädet och det kallar vi för stickarskle på ormor. Och det är broderat med silketråd och ett fritt svart stick, alltså det är påritat på linnetyget till skillnad från läxan där man räknar trådarna. Sen övdelen eller överdelen, den kan vara broderad här och längst ner har man nuggor kallas det, en kant här på kvarn eller manschetten. Och så har hon halvhandskar broderad på skinn med silkegarn också. Sen kommer vi till livstycket, eller snörlivet som vi säger. Och det är ju randigt med många färger som ni ser. Och det kallades för kalmink för det var ett tyg som vi importerade från Tyskland. Och hon bär också röda kjolen. Som man bara gör alltså vid första rangens högtidsdräkt. Och ett blått förkläde, rask förkläde. Kjolfickan, det har vi ju alltid och det är densamma var en man bär för variant utav vårdräkten.
Är man extra fin så kan man ha ett sånt här lösband eller skrytband. Det här är alltså ett löst band man knyter runt midjan. Till skillnad från det här då som sitter i vänster sida som tillhör förklädet. Sen har Ann-Britt pratat om andra rangens högtidsdräkt. Och den var ju med svart kjol och där ett annat livstycke som ser ut så. Och vitt halskläde och grönt förkläde. Broderade. Just det. Ja. Det blir skrynkligt nu. Men... Ja, det blir skrynkligt. Ann-Britt har broderat det här som jag pratade på om Britt-Marie. Just det, och ner till på manschetten säger vi på svenska nu för tiden. Ja. Och då hade man en annan hetta som hon visade på tidigare. En äkta hetta som är sydd av kattunstyg. Ja, och så jag själv då. Jag har en vardagsdräkt. Och då ser ni att det är en annan typ av livstycke. Det är ett grönt. Och jag stoppar min rosharskle, som det kallas, innanför här och sätter broschen så här. Jag har ett brunt förkläde. Och det fanns ju ett lila också, skulle jag kunna variera med. Eller, och det här rosharskret skulle kunna vara med svart botten. Det kanske passar bättre med det lila förklädet. Sen har jag den här randuhettan som det kallas. Och den här, den vävdes ju hemma i gårdarna. Samtidigt som man vävde det här livstycket så kunde man göra en bit tyg och göra en hetta utav. Och då använde man en grov spets. För allting som är vardag, då blir det grövre och grövre. Man tillverkade mycket hemma. Sen angående livstecken så har vi fått fram ett i skinn. Och den kan man ju använda på vintern. Samtidigt som man skulle kunna använda en skinnkjol. Tyvärr har vi ingen sån kvar. Själv håller jag på att försöka sy upp ett sånt här livstycke nu. Om det var dåligt väder, du vet, man vill ju skydda den här spetsen. Då använder man sig av en urvädersluva. Som man satt på helt enkelt så här. Nu vet inte om jag klarar av att göra det själv, men man satt på så för att skydda spetsen. Och jag känner redan nu att det är fuktigt ute så att det kommer att och slaka den här spetsen. Sen när det blev vackert väder och man inte ville ta av sig den, då vände man upp det här tyget så. Så. Sen kommer vi till våran man i utställningen, håller jag på att säga, eller i visningen. Det är Stefan Rolands. Han är en av mina elever som har gått och sytt den här dräkten helt själv. Han började med en skjorta en termin. Och så blev det väst och så småningom byxor. Så man kan gå på kurs om det blir tillräckligt många intresserade i år och sy sin dräkt. Nu är det ju vissa saker, om man säger att prata om här i dräkten, där kan man få fram material till. Även de här knapparna, du kanske ska vända dem. Så. Sen kan man komplettera med en tröja till den också. Senaste vi har gjort är att ha tagit fram en långrock som tillhör årdräkten för män.